Blöder då, Boris? Ja, där är jag, ser det. Det är... Ja, det är folk där nere. Nej, AI är kvar. AI är kvar. Ingen har varit där. Ja, men vi måste fan bara köra över alla. Det här är det roligt. Fan, jag skulle ha folk med packet. Bara kör packet, kör över alla. Så bara hoppa in i bilen så drar vi bara. Ja, men det är AI. Fan, jag skulle ha följt med. Vi tar för lång tid på oss när vi ska hoppa av så här. Man ska bara köra över skiten fort. Skjut dem nu, Doris. Ska jag skjuta AI nu då? Ja, börja skjuta AI nu så kommer jag hoppa in i den andra bilen fort som fan. Packet plockar. Och nu skjuts det. De skjuter på mig. Ja, men de skjuter på mig. Så det är... De skjuter på mig med? Ja. Det brukar inte AI göra på de här. Nej. De kanske har lagt till den nu, men bara... Ja, du har redan klarat det, uppdraget. Du har dödat alla. Nej, det är inte säkert. Ja, det står ju survivors. Ja, men de behöver inte vara döda alla för det. Det har hänt flera gånger att de har varit kvar, det är bara när man kommer så nära. Ja, men det är det man ska göra fort då. Då tror ju folk att nej, då vänder de kanske med helikopterna för att vi är klara. Jag ska... Vart? Bort mot militärtornet. Oh, nu skjuts det på mig. Från ner och bortåt. Militärtornet, alltså mot spån menar du? Har du en kompass? Ja, så ser jag. Här ligger en. Ja? Två är de här. Vart? Där du är nu, exakt. Ja. Ja, jag ser dem inte. Jag kör ihjäl en. Det var AI. Var det AI? Det är med. Nej, det var inte alls det. Är den bilen upplåst den som står där nu? Jag funderar om man ska göra ett run för dem. Det är fortfarande en kvar här. En AI eller vanlig? Vanlig. Ja, men så länge du kör så kommer inte han tänka på mig. Ja, jag springer mot bilen. Vad är han i förhållande till dig, packet? Precis det jag kör. Ja, nu ser han. Ja, bara skjut mot han. Spring in i vassen nu. Ja, men skjut mot han så kanske jag kan springa och plocka den här bilen. För att jag har ju så jävla dålig rangefinder. Du tog han. Jag gjorde det. Ja. Ja, jag har den ena bilen. Nej! Hoppa in! Ja, jag blev träffad med av bilen. Nej, han lever packet. Fan. Där. Ja, där. De skjuter på mig. Varmin. De skjuter på mig. Där jag kommer. Här är han. Där jag är, Doris. Kör över, va? Jag vet inte, jag kör över någon. Ja, du kör över. Gud. Ja. Kör bara runt. Ja, hur ser din bil ut? Ja, den är lugn. Den är bra. Med. Kom, Doris. Spring neråt. Jag kan hämta upp honom. Ja, jag kör runt här och håller på och härjar. Åk och hämta han, Doris. Fan, han måste ta den ena bilen här nu med alla grejer. Nu såg David någon. Gjorde? 200 meter från front. Front, 200 meter front. Ja, då ska han ligga här. Jävla adminen satt och gömdes i buskarna. Jaså? Ja. Jo. Eva och Andy. Fan, han vill ju se vad han har för loot. Ja, de kan ni kolla, men det var... Jag har ju som sagt, jag har ju sett den. Var jag kör ner henne? Skit i att lota kropparna. Lota bara den här svarta väskan och sno en av bilarna. Varje gång man dödar en admin, vet du? Kolla looten som är i dem först. Vi ska loota den svarta väskan med. Nu skjuts det på mig. Ja, men vart är de? Där är han. Han är in. Ja, nu vet jag var han är. Det kommer helikopter med. Ja, han skjuter därifrån. Ja,
skjuter för... Där, där är han. Är de i basen här borta eller? Nej, han är där jag är. Han är bredvid mig, han är bredvid mig. Ja, där va. Han står i buskarna där. Bra, så ja. Vi drar nu för att komma in. Ja, framför dig. Vad är du? Jag ser för dig. Det är inte Doris Prick ens. Vad är Doris? Jag ser inte alls Prick. Han är där, jag ser han. Ja, oh, nej, det är ett nytt mission. Du har sparat ett nytt mission här. Nej, det är en... Han verkar vara trygg i alla fall. Ja, det ligger bakom dig. Här är fan en trasig loften. Ni drog fegisar. Nej, jag är. Den här bilen var helt värdelös. Det är inget gutt man vill ha. Ja, den ska gå ner och ta den ena bilen. Jag är skrämd av. Kom nu för bil. Ja, skjuter. Ja, det var. Ja, det var den du skulle vara. Den var den på inspekt. Ja, då är det svarta. Den svarta lådan alltså. De skjuter fortfarande här borta. Ja, jag ska köra över då. Här springer han. Ja, det var en get. Fan. Jag ska plocka upp den ena bilen, men låt han plocka den bilen då och dra. Det står en jävla helikopter här också, en kraschad helikopter är där. Mm. Det är ju de som vi döda, de har ju spån. Nej, de kan inte spåna den här. Vad sa du? Vi ska ha den svarta lådan. Ja, ska se där David kör nu. Till huset där. Andra hållet. Det här är du va, Doris? Ja, om du håller vänster nu. Man kan inte skjuta mot den här. Det är huset där. Och sen vänster. Snipen som ligger här. Ja, det är bra. Han skjuter på mig när jag kör här borta. Det är svarta lådan vi vill åt. Här ligger han, här var han. Ah, jag blir kickad. Jag blir kickad. Ja, Doris, kör till hans bil fort som fan. Var blev vi kickad någonstans? Ja, det kan jag inte säga. Jag ser bilen. Gör det, ja, åk och ta den fort då. Jag kommer med en sniper som kommer ta den här. Va? Vart ligger han? Ligger han där i bussen? Ja, jag ser. Ja, där han. Han är där. Vad är hans bil? Logga in fort som fan i en packet. Han är död, Doris. Tror du varför jag blir kickad eller? Ja, bara, ja, men jag ska säga till han nu kommer ska bli av med sitt jävla grej. Doris, lota den svarta väskan nu. Ja, jag kommer hämta dig. Skitigt. Nej, det är någon som skjuter fortfarande. Där, han springer emot dig, Doris.
Han springer öppet, han springer öppet bakom dig. Poängen. Där, han är färdspånad. Han är färdspånad igen. Ja, jag ska försöka. Han är inne i vassen här. Där är han. Ja, jag kan inte, mitt däck är rött här nu. Han är för spånande, han har ingen vapen, ingenting. Jag är tillbaka i bilen. Ja, kom och kör nu, för mitt däck är rött. Helvete vad de sköt på mig. Jag fick spåna ut. Fick spåna utanför bilen. De skjuter som fan där borta. Tror du att vem som kickar med? Nej, det är bara Andy som är inne. Kick by admin, så. Ja, men jag måste köra, jag kan inte stå still för min bil är... Det är han är borta där vi döda. Det är hans polare, han är borta vid vassen där borta. Ja, du är skadad. Han kommer på vänster ju. Det är flera, det är olika skott nu. Vi har plockat upp, där är han är borta vid vassen igen. Där jag ser han, han är inne i vassen här. Kom igen nu Doris, upp och döda han. Nej, jag försöker gå ut där. Ja, han är inne, vi håller på att köra här över vassen. Nu kommer jag bli dödad säkert, du får se. Han är där jag var, ja. Åh, jag var så nära på att köra över. Nej, jag kör i vassen med. Nej, han ligger där i busken. Han är inte i vassen, han ligger i busken här. Nej, kör rakt, rakt fram så dör han. Kör, så ja, han är där. Va, dog? Jo, nej, han dog inte. Jo, han är död. Nej, det kommer inte upp något. Han disconnectade, men han dö innan. Vill du ha salvage metal, wooden stardwall eller shell kit? Va? Ni får komma och rädda mig nu, jag har lootat svarta lådan. Jag ligger ja, här. Men jag har inget hjul. Är det någon som har vehicle repair? Inget. Ja, jag kan köra med den, jag kommer köra med den härifrån. Jag står här nu. Jag kommer. Ja, ta allt byggmaterial så drar vi här nu, fan. Jag är inne, jag tror att jag ska inte. Ja, nu drar vi. Det finns ingen av er som har vehicle repair, eller? Nej. Ja, jag vill inte... Ja, de skjuter! Nej, men nu drar vi. Kör bara. Ja, nu har vi ett mission vid vår bas. Precis vid vår bas. Men vänta, kör inte så fort, hörni. Min bil kanske råpajar. De kommer ju komma med de andra bilarna, fattar ni väl, för ni låste inte dem, eller hur? Nej, jag har inte kört någon annan bil. Min var ju fri. Jag kör utan däck. Du ser att det är ett mission precis i vår bas. Jävla massa hetsmission. Fick vi någon byggmaterial, eller? Ja. Multiple reports of me killing people close to traders. Jag måste skriva det. Andy. Also been spectating you and you've been killing people near the trader. Aha, visst. Säger han det till dig? Ja. Jo, han pratar. Jo. Han pratar med oss. Jo, det får man visst, ja. Ja. Ja, det får man visst göra. Blir han sur för att jag körde över han?
Ja, jag kommer säga, jag kommer ljuga och säga att jag känner Peter Griffin. Ja. Jävla Weiner, vet du. Kör över lite folk. Min bil, jag kör utan dig. Men nu kan inte jag skriva, för jag är ju asnära missionet fortfarande. For all of you. Vad säger han? Nej, det var sista varningen för alla oss. Han är rädd, han ska bara spela tuff. Han är bara arg för att han dog. Jag kommer ta det. Ja, kom till mig då. Men jag kommer ta det här med alla att Andy ska förlora sin jävla grej. Yes. Okej, tack. Och kör över mycket folk. Du vet, han är bara sur för att han dog. Jävla sopan. Jävla lipsil alltså. Ja. Hur länge är det till restart? Ja, vi är inne. Du skjuter.
bilen har ingenting i. Nej, inte min heller. Att bara se mig när vi kollar i Fairport. Du är skadad, Doris, så behöver jag hila dig. Ja. Jag måste bara... Får vi behåll? Du säger det. Det står att du är skadad, det står att du är inget. Jag vill bara säga, finns det någon... Får vi behålla något här? Huvudtaget? Tror inte det heller. Ingenting. Nej, fan, jag är också skadad. Fan, vilken whiner. Jag ska se till att han blir av med sin... sin den där grejen. Men får man inte köra över folk? Det är... Jo, det får man. Man pratar om att vara innan nära traden. Vad fan, skojan eller? Folk sköt och var ett uppdrag och alla sköt på mig. Ja, det är klart så fan jag kommer köra. Ja, jag kan hålla med, det är fekt. Ja, men vem fan hoppar ur i bilen när det står 10 pers och skjuter på dig? Det kan man köra över dem. Att du campa vid traders. Ja, vi campar ju verkligen. Vi kom ju med våra bilar och sprang dit för fan. Ja, nej, allt är låst och sådär. Nej, han bara snackar. Han var bara sur på att han dog. Helt jävla värdelös. Jag ska fan ta ett snack med de här jävla EMOG. Det här, sånt här tycker jag inte accepterar. Jag vägrar acceptera. Fan, jag har så mycket energi. Ska man springa och bygga kanske? Ja, ska du ta lite Cinderblocks? Ja, vad fick du för något förresten? Här, Cinderblocks, 3 stycken. Ja. Shelfkit 2. Vad fan är det? Ja, de kan vi sätta upp här. 3 Cinderblocks. Oh! Ja, men vi ska bygga här nu. MG Slam Mine. Multigun, healplayer, lägg ut allting, jag går och bygger mig en gång. Small energy pack 1. Ja, där är alla bygggrejer. Men vad fan är jävla dörrjävel, säng. Oh, vad klockan går. Vad är den? 12:12. Med helikopter. Har du någon backad om mortar? Nej. Släng bara ut Cinderwallsen, ni som vet vad man gör, så att inte någon kan bara sno dem. Vad fan? Finns det healplayer någonstans? Jag har en. Eller jag har 2. Jag kan inte snappa. Åh, någon skjuter! Någon skjuter. Från helikoptern, tror jag. Nej, det vete fan om det var. Ja, men det är konstigt. Då skjuter de på dig från min bas där uppe. Det är de där jävla nätterna igen. I så fall. Åh, vänta! Fan, du sprang förbi och... Ha! Så, vilken kul. Gör den normal. Så, vänta lite. Doris, kan du komma? Nu ska vi göra det här bra. Eller kan någon komma? Vad fan, kan jag inte snappa den för? Varför är den CP? Snap mode, där. Ett. Där. Kom då. Eller någon av er. Nu ska vi bygga det här bra. Ja, nu får vara ute där jag bygger. Så då är du inte alls här.
Här är jag. Han ser du inte alls här. Jag ställer det så jävla fint med mig. Jag vill ha slick till kanten på väggen på andra sidan. Slick typ. Slick mot byggnadens vägg. Ja. Pytte lite vänster. Vänster, den ska jag. Ja. Lite till. Lite till. Där, pytte lite höger. Där, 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 där. Ja, jag rör inte. Ska den in eller bak? Den är perfekt. Okej, akta då. Så. Då ska vi flytta den här väggen nu. Slick. Och nu ska vi göra det här fan bra där. Skiten så ingen kan spränga den jävla. Jag tror inte jag kan uppgradera den. Jag tror att vi behöver mortar för att uppgradera skiten. Men jag har ingen mortar. Så jag kan inte göra det. Men det här, Doris, kom så lagar du dig. Du är skadad. Där, jävla tjugo. Så jag ska se. Fanns det någon mortar i tippetältet? Upgrade. En lumberpack. Vadå lumberpack? Jaha. Upgrade. En cinderblock missing one bucket. Ja, en cinderblock och en bucket väl. Det kommer en mortar med cinderblock så har vi här. Ja. Ja, vi har sen grabbar. Ja, ja. Hej. Hej. User disconnected from your channel. Jag har spelat till 1. Jag måste fixa. Ja, jag lägger nog det. Jag lägger ner. Hur långt var det dit? Kan du flyga upp och lämna mig uppe på mitt Ja, gör det nu då. Ja, jag ska bara loppa lite. Så, men det här måste ju någon slänga in. Är du tom eller? Ligger en safir eller något annat skit. Vi bara slänga in det. Ja, om du kan flyga och landa uppe till. Nu ska jag bygga klart den här skiten och sen kommer jag. Ja, någon spränger. Någonting sprängdes. Ja, jag försökte spränga dörren. Ja, vad roligt. Jag försökte spränga dörren. De är utanför. Men man ska våga gå ut. Nej, de ser inte oss här. Vi är instängda. Ställ oss på byggrejerna här ute annars. Vad ska vi försöka glitcha igen? Ja, du ska nog inte klättra upp, då kommer du nog bli skjuten. Akta nu så de inte kan glitcha igenom de jävla väggar. Jag skulle bara ladda om. Du är fortfarande skadad, Doris. Jaha, då kommer jag vänta. Jag kommer inte ut och flyga nu. Jaha. Skönt att de slösar en satchel på dörren nästan. Och den går inte för en liten satchel, eller? Nej. Jag ska flytta. Flytta den här väggen lite grann in och. Jag tror att han är utanför någonstans igen. Undrar om de dör om man springer med väggen igenom väggen. Undrar om de dör då. Där är han, jag ser han. Han springer på väggen.
Jag dödar. Sand igen. Ja, in i helvete. Ja, jag ser aldrig den där killen. Ja, sju gånger. Han har inte dödat mig en enda gång då. Jag undrar om det var han om vi vågar gå ut och hoppa in i helgen. Det är säkert lugnt. Tror du det? Ja, jag tror det. Men han har en polare så du vet om det. Ska vi ta lite då? Ja, men vänta, jag ska se om han är inne. Vänta. Ja, Chuck Norris är inne. Han har en polare. Bolin skriver Overlake, krig. Vem är han, Bolin? Joel tror jag. Han Joels polare, tror jag. Där han lopar! Visst han står här? Häckarna? Nej, jag slår honom! Ja, han har brutit foten. Jag kommer döda han till. Där. Sen var dödad igen! Fan vad det är. Nej, det är det inte alls. Då är det någon som revivar honom. Jaha, just det. Såg de dig eller? Jag vet inte. Jag tror att jag är skadad. Jag ska kolla om han ställer sig. Åh, jag är fan. Där, nu blev du revivad igen. Akta, jag är jätteskadad. Han springer här borta. Sköt dem mot dig eller? Jag kastar granater och hoppas bara att jag drar mig granaterna. Sköt dem mot dig? Nej, jag är skadad i alla fall. Han måste ju bara ligga nära den där jävla fittan då. Jag vet inte vad han är. Där var ju busken. Nej. Vi går ner lite. Han sprang ju med multigan, han kan inte skjuta själv. Han måste ha varit aslångt bort med sin multigan. Men det är konstigt, det är två gånger. Ja. Det är... Revive honom. Hoppas de snor helikopterna och tror att de ska få behålla alla grejer. Jag vill ju hela att gå ut genom dörren, David. Nej, du kommer dö. Garanterat. Ja. Det tror jag. På oss, eller? Nej, jag tror att... Sand... Någon revivar ju Sand. Och det är han Chuck Norris och det är han som ligger med sniper. Men jag tror att han måste ligga... Hur långt kan du skjuta den där jävla multigannen egentligen? Säkert rätt med. Stå still. Använd caps om du ska vrida dig. Jag sitter och kollar över. Nej, jag sitter och kollar igen. Fan, vad konstigt. Han var att Andy och Sand. Att Andy revivar Sand hela tiden och den andra. Ja, lär vi vara. Ja, jag skitsamma. Jag har visat att han är en pajas. Min server i start om 5 minuter, så spelar ingen roll. Nej, inte än. Jag ska springa gärna. Du stängde dem igen! De tror att jag kan spränga upp våran bas. Jag vet att du gjorde det också. Ja, det gjorde det. Någonting fajade. Jag tror att de sprängde bilen. Det är kul att de lägger i nätet sätter dem på... Att de sätter skiten på den ståldörren. Sätter de den på väggen så kommer de in. Det är så jävla dumma. Det är så. Ja. Han är ju där ute. Han är ju precis utanför någonstans. Jag ska se när han loggar ut, va? Hoppas att jag kan springa ut om han drar ut. Här är han!
Han är precis där jag är. Ja, han kanske sett en satchel eller någonting så... Han var precis... Jag hörde han. Han var precis... Jag kan bara skrämma han lite grann. Ja, det låter som att han är framme vid porten. På höger sidan. Ja, han är nog vid helikoptern. Ja, han är bakom nu. Vem skjuter? Ja, han är här bakom. Har du inga granater? Nej. Synd, han... Nej, de bara skrämmer. Ja, de är två. Ja. Ja, jag funderar på att hämta dem också. Men de är två, håll koll på dem. Jag gissar på att det är Chuck Norris. När de loggar ut, då kommer jag springa öppna dörren och springa järnet. Här skjuter de in. Ja. Här skjuter mycket de in. Det här är kul, det här är roligt. Ja, det här är few head. Kul att de har slösat två satchels också, det tycker jag är skitroligt. Och lättare att jag ska kommit in. Nu är det en minut, nu ska vi se när de loggar ut. Det gäller bara fort in som fan, det borde jag vara vid dörren och se om jag kommer in innan dem. Då kan jag springa bara runt skiten och bara meja ner dem en gång. Ja. Ja, de är utanför dörren precis där jag sitter och siktar. Ha lite koll nu, rör på det nu så de inte kan glitcha någonting. Vi kan se när de loggar ut. Vänta att de ska få satchels i alla fall. Logga ut då, era jävlar. Kommer de inte göra. Ja. Kommer de inte göra. Nej, förmodligen inte, men då ska jag logga in innan dem. Fortare än dem, så jag hinner springa ut och ställa mig. Ja. Nu är det bara den som är snabbast här nu. Jag gjorde det så här en gång precis. Alltså, så gick jag ut och började springa. Då var det en som spånade upp precis framför mig. Så jag bara knäppte i honom. Jag har en deadline på klockan ett här nu, jag måste vända mitt dygn. Ja. Det är så en halvtimme. Jag måste refresha mina servrar. Nej, ja, det är en annan kompis. Så jävla, två satchels. Och så sätter de dem där också, på ståldun, varför i helvete? Sätter nötterna inte det på träväggarna vi har runt om. Ja, faktiskt. Så jävla värdelösa. Men de är ju två. Det måste ju vara han Chuck Norris, den ena killen. För han heter SRR, han också. Mm. Båda heter SRR, så det måste ju vara de två. Men varför är de här uppe och härjar hela tiden? Nu kommer den upp, säger jag. Kommer den upp? Mm. Ja, det är frågan. Jag vet fan. Ska de bygga baser? Nej, ingen har mer än dödat sand hela tiden. Mm. Men jag menar, vad fan, om han slutar gå hit så kommer han ju inte dö här. Det blir kul att kriga. Ja, men fan, gå och kriga någon sand. Nu ska jag säga, okej. Andy inne. Oh. Det kan vara ett Andy-spolare som bara revivar dem hela tiden. Ja, okej. Behöver inte. Jo, sand då. Jag dödade ju sand, så sand är det i alla fall. De var inte inne nu när jag tycker det, så hoppas jag hinner fan, för jag tror att jag vet var den ena järnen står. Då ska jag springa järnet upp mot de här stenen. Vänta, nu ska jag
Sorugans, Andy, Durab, Kokemonster. Nej, ingen av dem inne. Kom igen nu då. Så kul att dela båda på. Igen. Fy fan, ja det skulle vara. Jag tror att de kom för att de såg bilarna och helikoptern och det där. Men... Då håller Robin på. Så, scan, close, continue. Det här är en kolsvart. Men skriver Robin till dig. Jag hoppas att Sandy Robin, fan vad jag skulle gärna vara. Ja, det har varit jävla fint. Men det är svart, helt kolsatt, men jag vet inte om jag spelar. Har du kommit in? Nej, ah, jag är på spån så där, vet. Det är mig, är det kolsvart här. Det tar väl ett tag till. Nej, connect eller annat. Har inte du kommit in så här mycket? Men det är det för konstigt, revive. Fick han inte heller sen på slutet? Vad sa du? Fick han inte sen heller? Hur fan är långt bort vilka som träffar med mig? Nu kommer jag också in. Ja, nu fort så enter. Sätter ner, jag kollar innan du öppnar dörren. Vänta, players. Chuck Norris inne, han är där, båda inne. Båda är inne. Okay. Ja, jag hör dem. Jag kommer inte gå någonstans för de båda är döda. Försök. Vi ska inte vara bred, vi ska inte vara på samma ställe. Jag ska gå upp på dem här lite. Ja, vi går inte upp för mycket nu. De hör ju när vi går lika bra, de sitter still. Åh, två lockboxar. Du ser den, infanteri, du ser den Norris. Ser du? Ja, det står det. Contact infanter. Jag vet inte vad du kollade, men du såg den i alla fall. Är det dit gruppen som tittar eller dit man själv tittar med allt GR? Jag vet, ingen aning. Jag tittar rakt in mot att fyra nu. Han kanske då. Ja, det kan vara, ja men det är nog han som sniper, kan jag tänka mig. Och den andra jävla sand utanför. Nej, ja. Den ena är hos mig. Den ena. Där jag sitter. Ja, han är precis utanför ståldörren. Sand, jag gissar. Ja, de har sprängt en. De har sprängt en vägg. Ja, jag ska bygga för den. Vi hade en extra vägg här. Hör, kom för aktörer. Ser ingenting. De är inne, de är inne. Det är de. Innanför dörren, innanför ståldörren. Han ligger ner i vänsterkant, ståldörren. Ja, det var där jag sa att de hade kunde glitcha. Ja, okej. Okay. Han ligger där. Till vänster om ståldörren. Ja, precis innanför, precis i vänsterkant nere vid stolden, vid gångjärnen. Ja. Ja, det var där jag sa att de hade sprängt upp. Ja, okej. Okay. Ja, jag var för fler på det. Sådär. Ja, det var Andy. Ja, det var Andy var det. Ja, det var han. Ja, det kom en till.
How did you know I was there? Ja, skriv du. Får jag säga det då? Ja, skriv du. Jag är hans vän. Skriv du. Han ska reviva kanske. Ja, jag har ny spån här. Skriv! Jag vill inte bli bannad, han kommer typ kicka mig nu. Ja, ja. Det är group, va? Ja, det gjorde han också. Det gjorde han, ja, det var därför du skulle vara snabb att skriva. Nej, på blåa, så. Side channel. Ja, det fy fan! Ta den blåa nu och skriv nu fort. Så. Ja, men jag vet ju inte. Ja, det ska du kunna. Vad är han heter? I saw you. Skit i det! Säg du bara, I saw you and tell my friend. And tell overlay kan du skriva vad som helst. Jag vill inte bli bannad för att han är nörden här nu och jag dödar han. Jag kommer döda han igen här nu. I'm helping someone and couldn't respawn. Vad fan som har hänt? Du får skriva mer. Jag tycker Overlake should not be banned. Nej, skriv att du dödade min kompis och han dödade dig för att jag såg dig ligga där. Är det en del där, va? Ja. Okej. Okay. Han kommer ju döda mig. Danny kommer ju döda mig. Ja. Ja. Ja, det tror jag. Han ska komma in till dig och snacka mig. Va? Nej, det ska han inte. Det är skitsnack, han är med Sand, Rom. Så att han är bara en liten fitta som bara insåg att han var värdelös. Jag kommer inte gå fram. Jag vet inte om han är kvar. Nej, han skulle dra, sa han. Ja, han sa det, ja. Ja, det var lite överdrivet. Det där kommer jag säga till. Det där ska jag säga till Eva. Fan, han dödade ju dig. Var det inte Eva som dödade dig? Fan. Jo, det var det. Det var ju han som dödade dig. Ja, varför ska han döda och sen ska han bara få leva vidare? Han är garanterat här. Ja, då kommer det om de kommer in. Jag springer upp igen och smyger lite på dem. And Sandy är hennes polare. Det var ju förmodligen de som revivade honom. Ja. När han låg där ute på ängen hela tiden. Är du på väg hit, eller?
den där skitdålen var där. Dödade han när han revivade sig direkt, så sköt, dödade han. Han sprängde ju fan sprängt en jävla dörr och så. Han skjuts sig också, det skjuts sig. Många helst. Det skjuts här som fan gör det. Du ligger kvar här, va? Han är så jävla fek då, va? Nej, men det här ska jag ta. Jag ska gå in på deras tesi när jag spelar och bara verkligen. Det där ska han fan förlora sitt jävla. Han går i grupp och får råpisk och sen bara ska han... Ja, allt filmat. Ja, då har du. Ja, visst. Jag sitter en vägg där igen, eller vad? Tappar en helikopter. Nej, det där var jävligt fejal. Jag vet faktiskt inte, jag har ingen jävla aning. Vilken jävlig idé jag har. För Sander har de ju garanterat bara en cykla på oss. Sen är vi förmodligen det hans polare. Ja, och sen han brydde sig inte när jag hotade med oss. Jag skrev till honom att jag känner Peter Griffin. Det är en av admins. Då tänkte jag mig, alltså, jag känner han typ som att han är min riktiga polare på riktigt. De bara skrev han, you think I'm care? Typ som att han bara, du tror jag blir med. Ja, jävligt fegt när bara för att admin och de smackar sönder de där jävla. Ja, de ligger, egentligen ska jag fast springa härifrån olotad bara för att. Ja, det är sjukt som fan gör det. Gör det. En kill. Jag vågar ändå vara skill, vad fan vad gud. Men han kan ju reviva sig själv när jävla apfegisen. Ja, precis. Vad håller han på med? Är han ute och spelar eller vad spelar han? Det är klart, han dödar ju dig. Ja, visst. Jävla råttan. Nej, antingen så spelar han, då får han tåla att han dör och respawna. Bara för att han kan inte bara spåna upp med ny gear bara för att han dog, ja. Helikoptern sprängdes då.
Ja, det är skitrisigt. Jag vet att den jävla sänder de här utanför, typ utanför den jävla dörren. Ja, jag krossar sänder och Andy då, så det bara sjunger om det i alla fall. Shit, jag glittrar inte. Ja, du kommer ju förmodligen, du ska ju fan visa, leta upp den, spara den här filmen, för jag ska fan visa den när jävla, han ska bort det händer. Bara för att man får pisk, så fan jag vågar inte springa ut, sen kommer ju bara stå här någonstans. Och, acting like a child, or...
De har fått råpisten där, pojken, de har fått råpisten där, pojken, alltså så jävla roligt. Och det roliga är att din chatten syns ju, det är det som är så jävla bra. Ja, det är kul. Är du långt kvar eller? Nej, jag är jävligt nära, jag ska kolla om jag hittar något plus. Jag ska till min bas först. Kolla sikte. Jag har ingen nice stat i sikte med min bas. Nej, men jag kollar med en loot där ute. Jaha, men ska du inte loota? Ska du inte loota din kropp först? Ja, jag orkar inte vänta heller. Nej, jag vill till min bas och bygga klart skiten, men jag vågar inte gå. Han slänger bort mig så här, ska han bara skit ska jag på mig. I'm telling for him to. Ja, jag säger det också. Skönt att det är, jag vet att alla är emot de där jävlarna. Frågan är om de där jävlarna har gått. Du måste gå in andra dörren. Du kommer inte ut här. Ja, om inte den har ramlat ner nu när jag byggde. Jo, du kan komma ut där, eller komma in här. Nej. Jo. Ja, den försvann när jag byggde. Alltså jävla värdelöst att be om han. Usch, vad arg jag blir på det. Och du ska ändå dit, så jag tycker att du ska få springa först och jag springer bakom. För jag har 500 i... energi. Och det är sista bygget jag har där du får göra. Men det där, oh, jävla ben. Jag ska peka på bort dem. Du springer först och springer bakom och låser. Så bara börja springa direkt uppåt. Den här kvar. Han verkar vara borta ännu nu i alla fall. Men som sagt, det kan vara folk ännu så vet om det. Ja, de lär ju vara där uppe. I så fall. Det är där de har varit hela tiden. Så glitch, om du glitchar och ser han. Skjut inte så att han ser att du glitchar. För jag antar att vi typ, för jag väntar tills du har han och kan skjuta han i ryggen eller någonting. För då vet han inte, då vet han bara att han dog. Han har ingen jävla aning om vart det kommer ifrån, om man säger. Skjut han liksom inte framifrån. Men shit, vad det är. Fan, Peter Griffin, jag kanske skulle ha sagt någon annan. Skulle ha sagt Doctor Who, att jag kände honom i en real life istället. Ja, där blev han kickad, du ser. Satta man! Ja, det är han med Andy. Jävla äcklig liten hora. Aldrig sett att man kickar folk. Jag bryr mig inte om de bärnar mig, för jag byter bara IP genom att stänga av mitt in... Hit modem, sätter på det igen så blir det IP automatiskt.
Och det kanske är det. Men jag tycker det är jävligt kastat. Och jag har fan en bil här också. Jag har ju den där trucken här ju. Åh, var är du? Var är du? Åh, lås om du ska in. Nu ska det byggas. Det är jävla. Kan ligga nightstop-sikt i lådan här nere. Förresten, där jag har bara lotat av mig där när jag ska göra uppdrag och sånt på allt. Så det är ju huller om buller där nere. Ja, jag ställer mig och loggar. Ja, du låste. Ja. Kanon. Ja, hej.